Vi har i vår befolkning ett växande problem i dubbelbemärkelse. Vi har en allt mer ökande andel som är överviktiga och obesa. På grund av det här så har vi behövt utveckla vår nomenklatur. Så vi har nu passerat morbid obesitas som är BMI 35. Vi har passerat supermorbid obesitas, BMI 50. I USA har nu börjat talas om ultraobes, BMI 70. Jag heter Sandra Isaksson. Jag jobbar i Norrköping på anestesikliniken. Och att jag står här idag och talar med er om sövning av våra obesa patienter och det perioperativa omhändertagandet har att göra med att vi under många år har haft en ganska omfattande gastric bypass och utvecklat koncept för de här patienterna. Nu måste jag också säga att det är inte patienterna på just gastric i talen som har mig mest problem på grund av övervikt under de här åren. Det är en ÖNH-patienter, akuta axelpatienter och så vidare. Och precis som jag stör de här på andra ställen så gör ju ni alla andra också det på ett säkert alldeles förträffligt sätt på, med väldigt mycket erfarenhet. Men det jag tänkte gå igenom idag är lite teori bakom hur vi ska handlägga de här perioperativt. Det är lite fysiologin vi kommer möta och det är det aktuella forskningsläget. För har vi verkligen koll på vilket cpap vi ska lägga oss på när vi preoxinerar? Och hur mycket ska vi tippa det där operationsbordet för att få till en optimal lungvolym? Och vilka vikter ska vi dosera våra läkemedel efter? Det finns många frågor. Jag tänkte gå igenom det här efter en struktur som för oss är väldigt välkänd, ABCD, där de flesta står för vad de brukar göra, men vi kommer se att vi kommer till några andra betydelser med på det här. Vi börjar med Airway, där man kanske först tänker på om man möter de här patienterna. Vi går vidare till breathing. Det finns mycket att hantera där, både pre och postintubation och på UVA. Vi kommer tala om cirkulation, där vi har en mångfaktoriell problematik att ta hänsyn till. Och sist D, drug dosage. Här kommer vi oss in i en djungel av okunskap. Vi börjar med airway. Det som man kanske möts av rent visuellt när man möter de här patienterna är att det här kommer bli problem det kommer man svår maskventilation, det kommer att vara få laryngoskopi och troligen svår intubation. Rent forskningsmässigt så finns det inte obesitas en riskfaktor i sig för en svår intubation. Men det finns andra faktorer associerade med obesitas som däremot är det. För att bedöma det här så har vi våra vanliga parametrar med munöppning och så vidare som vi kollar på. En ytterligare faktor som vi behöver vara noga med att tänka på de här patienterna, det är nackcirkumferens. Här har flertalet studier visat ett samband mellan svår intubation och en nackcirkumferens över 43 cm. Det här är då mätt över thyroidbråsket. Det finns också studier som har visat på en Dels så bekräftar de sambandet mellan en svår ventilation och nacksänk över 42 cm. Här har de också funnit en, ett samband med svår maskventilation. Här har vi en typisk patient som vi inte vill se på vår första anestesijour. Svår maskventilation och troligen svår intubation också. 43 centimeter. Är också, en oberoende, i är också en oberoende riskfaktor för milt obstruktivt och Det i sig är en riskfaktor för negativa event postoperativt, både hypoxiska och kardiovaskulära. Det är även en riskfaktor för svår maskventilation och svår intubation. Vi ska vara även uppmärksamma på diagnosen OSAS, vi möter de här patienterna. En gammal metod som nyligen seglade upp här i en artikel var eh, indirekt och Det var några läkare i USA som eh, kollade på det här och klassificerade bilden de såg enligt Lehane och raderade då grad 3 till 4 som svåra. Och de kom fram till att det här faktiskt var den mest träffsäkra metoden för att förutsäga en svår intubation, även i jämförelse med nacksinkurferens och malampati. Positionering är väldigt viktigt för att få till en så bra intubationsmöjlighet som möjligt. Vi vill ju uppnå en sniffing position. Och här är ju tricket och trixet med det här att rampa upp patienterna ordentligt. Och målet här det är att få tragus i nivå med sternum. Då har vi nått till en bra situation. Nu kanske vissa invänder mot att vi plockar ut hela linneförrådet på operation. Så därför så finns det också kommersiella hjälpmedel för att få till den här positionen. Då. I Norrköping använder vi den här gula kudden som man kan variera lite grann hur pass mycket höjd man behöver och vill ha. En annat värdefullt hjälpmedel är högflödesskrimma. Det här kan förlänga tiden med en bra saturation under apnétiden. Och om man nu inte kan få tag och få in en vanlig grimma på sin operationssal just då, så kan man ju ta en vanlig grimma och dra upp den på maxflöde. Det funkar ju en kort stund under själva intubationsperioden. Ja, det finns mycket att fördjupa sig i vad gäller luftvägshantering och svår intubation hos obesa. Det kommer många nya artiklar hela tiden, så det finns frågor att få svar på och frågor att ställa.